بوك تو خمسون femtio في المسبح i simhallen الجو حار اليوم idag är det hett idag är det hett هل نذهب إلى المسبح؟ Ska vi gå till simhallen? Ska vi gå till simhallen? هل ترغب في الذهاب للسباحة؟ Har du lust att gå och simma? Har du lust att gå och simma? هل معك منشفة؟ Har du en handduk? Har du en handduk? هل معك مايو رجالي؟ Har du badbyxor? Har du badbyxor? هل معك مايو حريمي؟ Har du en baddräkt? Har du en baddräkt? هل تستطيع السباحة؟ Kan du simma? Kan du simma? هل تستطيع الغطس؟ Kan du dyka? Kan du dyka? هل تستطيع القفز في الماء؟ Kan du hoppa i vattnet? Kan du hoppa i vattnet? أين الدش؟ Var är duschen? Var är duschen? أين كابينة تغيير الملابس؟ Var är omklädningshytterna? Var är omklädningshytterna? أين نظارة السباحة؟ Var är simglasögonen? Var är simglasögonen? هل الماء عميق؟ Är vattnet djupt? Är vattnet djupt? هل الماء نظيف؟ Är vattnet rent? Är vattnet rent? هل الماء دافئ؟ Är vattnet varmt? Är vattnet varmt? أنا بردان. Jag fryser. Jag fryser. الماء بارد جدا. Vattnet är för kallt. Vattnet är för kallt. سأخرج الآن من الماء. Jag går upp ur vattnet nu. Jag går upp ur vattnet nu. الرجاء الذهاب إلى www.book2.de لمطالعة الكتب مع الدروس الصوتية.